Okej, Hampus, vad är det vi ska hitta på nu då? Nu ska vi åka till Landvetter där vi ska hämta upp vår nya spelare Benny som kommer från Elfenbenskusten. Kör vi? Kör vi. Hur väl han känner Adjumani. Adjumani? Ja. So, shoes. Off. Here. Good. Ska du kunna Adjumani? Right. Vad känner han? Ja, han känner han. Ja, perfect. So, yeah. Here's your apartment. Is good? Good? Yes. TV? Good? Then? Good? Are you money and you? You shoes. Which one? Okay, you first, you shoes, okay? It's fine. Here, can you put your clothes in here? Om jag säger på svenska kan du bara berätta att här lägger han sina kläder. Du och Adjumani får dela för detta. Nej. Donc toi et Adjumani vous avez habiter ici et donc vous pouvez séparer les habits là dedans. Och så kan du säga han behöver inte ha hemma behöver inte ha munskydd på. Il peut l'entendre aussi. Donc à la maison, vous ne devez pas avoir la masque. C'est pas nécessaire. Ouais. Ouais. Si tu ne veux pas. Så nu, du kan säga att han får välja vilken säng han vill ha. Sen får Adjumani ta den andra. Ja. Tu peux décider quel lit tu veux avoir et puis